Ja, men vad gör du? Jo, jag spelar FIFA. Kommer du hit? Ja, jag tänkte det faktiskt. Vi ses som efter. Hej då. Hej och välkomna allihopa från världen över. Jag heter Max. Jag heter Daniel. Och vi är här för att snacka om livet 3. Idag har vi en viktig sak att ta upp. Det är nämligen att bo självständigt. Jag har flyttat till en lägenhet sedan juni månad och... Ja, jag har också flyttat till en lägenhet i juni. Daniel, hur hade du tänkt dig när du skulle bo självständigt? Alltså det var ju såklart en stor förändring, men samtidigt är det ganska kul för att jag längtade lite grann och bo själv helt enkelt. Hur är det att du bor självständigt? Att bo självständigt, Daniel, är faktiskt rätt så kul. Man har sitt eget kök, man har sitt eget sovrum, sitt eget vardagsrum som är en del av köket. Man har en matbord som man kan grisa ner mycket man vill. You know, som du ser bakom oss så har jag en studio. Jag tänkte så här en dag så här, you know, en dag så här, wow, det är bara jag som bor här. Då gör jag min kök till en studio. Och det gjorde jag. Jag trivs faktiskt mycket väl. Yeah. Men det finns ingen bättre sätt än att umgås med varandra och snacka om livet. Om inte man spelar FIFA. Är du sugen, Daniel? Ja, riktigt sugen. Ah, nice. That's what she said. Let's go. Vad är det största skillnaden att bo ensam som att bo självständigt? Den största skillnaden som jag ser är väl att det är mer saker man måste göra själv liksom, laga mat och andra och sådana grejer. Det svåraste med att bo själv? Ja, man kan känna sig rätt så ensam ibland. Det svåraste är väl att lära sig att vara av en liten lone wolf, skulle jag tro, you know? Jo, ibland kan det väl bli det, men försöker vänja sig liksom genom att lira lite FIFA eller lyssna på musik eller hänga med vänner ibland kanske, eller läsa en kortfilm. Ja. Och jag är offside igen, god damn it. Daniel möter domaren. Ja, det är precis vad jag brukar göra. Ja. Därför kan vi inte alltid vinna. Men... ja. Ja. Som vanligt så vann Daniel i FIFA. Det är inte så lätt när man har master of disaster precis till höger om en. Men kul att man sitter till vänster med honom för att det är väldigt kul att du är här, Daniel. You know? Det är kul att ha någon att spela fotboll med och umgås med och snacka med. Speciellt när det handlar om livet. Daniel, har du något du vill säga till tittarna? Ja, det har väl varit väldigt svårt att lira FIFA. Ja, det är kul att nästan alltid vinna. So there you go! Daniel vann matchen. Men vem vinner livet?
Nå vet vi ikke før vi dør det. Alright. Hei da. Oh, so free. Can't you see? I wanna be free on this journey to the mountains. I will not be alone. From humble beginnings to adventure, I will be in the zone.